och välkomna till fredagsprofilen här på hd.se. Jag sitter här med Magnus Lindqvist. Hej, välkommen. Tack för det, tack för det. Det är du som har tropikarie. Ja, de säger det. Jag har haft det de senaste 16 åren, så att det är jag som står bakom och har byggt och har grundat och allting. Precis. 16 år och du är 38. Ja, så jag blev egen företagare väldigt ung ålder. Och var allredan då och är fortfarande den yngsta i branschen när man var bara några år över 20. Så att det är mitt större del av mitt arbetsliv och har varit som egen företag. Hur kom du på den idén? Idén i sig har nu funnits länge. Det grundar sig klart i ett djurintresse. Och alla personer som har ett intresse, en hobby, om det så är att köra motorcykel, spela fotboll, hålla på med djur. Och det var det som var min grej. Så klart att drömmen om att ha hobby som yrke, den är ganska många som har det. Tyvärr är det väldigt få som vågar och har möjlighet att förverkliga den varianten. Men jag hade det i baktanke hela tiden och jag kom ihåg när jag var liten så skissade jag ofta på det här. Jag öppnade fågelpark i mina föräldrars villaträdgård och jag öppnade minitropikariet nere i mina föräldrars källare. Där kom in folk och hade spankat upp en skylt ute på gatan. Där stod min far och sparat den här skylten. Eskils minnes terrarie. Inträde 50 öre vuxen och 25 öring fanns på den tiden. 25 öre barn. Där började komma in folk. Så att just redan där började att någon offentlig förevisning, förmedling av något slag. Så att, vilka djur hade du där? Ja, jag kommer knappt. Vilka djur jag inte hade. Stackars mina föräldrar, de har fått stöta ut på mycket. Men det har varit allt ifrån när jag var yngre klar så var det mycket akvariefiskar och spindlar och grodor och sånt här. Men sen på senare så blev det både indiska kobror och gröna mambor och skallormar och min mor sa alltid när jag var yngre att du får skaffa vilka djur du vill, men de måste ha ben. Men det slutade med att ha hela källaren full med ormar. Men, så att, de är väldigt tacksamma mot att de har låtit hålla mig på. Nu har du det på ett lite större ställe. Nu är ju det här samma lekstuga fortfarande, fast i lite mer seriös nivå och på stora möjligheter här. Nu får man verkligen ta loss. Men där kommer ju klart förpliktelser till. När ens hobby blir ett yrke, då blir det ekonomi i det, det är mycket tillstånd, det är mycket myndigheter. Hela min privatliv är satt i skuld i detta så att säga, både hus och familj och allting. Så klart, det är inte riktigt samma grej längre, men det är kul i det. Vad krävs det för tillstånd att få ha alla dessa djur? Om vi ska säga på bara ena djurskyddssidan så att säga, så alla sådana ställen, inklusive mitt som är inomhus, går under myndighetsbegreppet djurpark. Och djurparker är det Jordbruksverket som har ansvar för och numera Länsstyrelsen, länsveterinärerna som är besiktningsmyndigheten. Så det är en lång räcka där för bara tre tillstånd där inom att bara få ha öppna djurparker och bedriva där som är olika krav med för det första grundläggande djurskyddstillstånd. Att djuren ska ha sig så mycket plats minimum, de ska ha chans att gömma sig, de måste vara rätt sammansatt, möjligheter att gräva och så vidare och så vidare. Allt detta måste vara minimikraven uppfyllda. Sen kommer även krav på att du måste ha en zoolog, en veterinär, kompetent personal. Du måste ha tillstånd att han har utrotningshotade djur till exempel. Måste du speciellt tillstånd för. Du måste ha tillstånd för att kunna hålla öppet bara och bedriva undervisning. Jag kan hålla på hur länge som helst. Så idag är en djurpark ganska svår att öppna faktiskt och driva. Det är enormt mycket tillstånd. Men det är bra. Det sållar lite angarna från vetet. Det låter svårt. Mm. Ja, det är det också. Ja. Har du någon rolig djurhistoria som du kan dela med dig av? Jag vill inte säga alla här i någon värsting sådär. Men den är inte värsting. Jag ska säga, det har aldrig hänt några riktiga sådär olyckor. Men den roligaste historien som inte är så mycket blod involverad i. Okay. Det var när nya tropikariet skulle öppnas. Alltså, det låg ju från början i gamla ångfärgstationen här i stan. Mm-hmm. Sen efter 8 år kom jag på det att nej, jag behöver nog ha mer plats. Både för att kunna uppfylla de växande djurskyddskraven och även besökarnas önskemål. Och då flyttade jag upp till nuvarande ställe här på Statena vid HD. Och dagen innan jag skulle öppna detta, jag hade satt allt i pant, hela mitt hus och allting. Och det hade, jag hade byggt som ett djur helt år och höll på att trilla av pinnen nästan. Och dagen innan, så när jag kommer in i entréhallen så var det ett fint fruktfat på entrékassan. Och där i den här frukten var det gnagt i frukten. Det råttor i hela jävla stället. Sen när jag kom in en bit så i anledningen så tänkte jag, vad är det stora skitar som låg där? Nej, det är ingen råttor detta här. Och det visade sig efter många om igen, alla fem stora lemurer, en halvapa från Madagaskar som var upp en våning.
De hade på eftermiddagen när vi har stängt gått ner ut genom ett par sådana här plastdraperier och ner hela vägen ut i entrékassan, smaskat i sig äpplet. Men när jag kom upp där, då satt där fem oskyldiga lemurer och såg in i sin bur där igen. Titta. Ja. Det var den roligaste scenen. Så de är ganska smarta då? Mm-hmm. Vad menar du? Jag var ju hälsa på tidigare idag. Mm-hmm. Och fick ju känna lite på de här lemurerna. Precis. Fick en lemurröv i ansiktet bland annat. Ja. Bland annat? Mm. Men de är väldigt de kommer nära. Alltså hela tropikariet, ska vi säga, min röda tråd genom anläggningen, den begränsas klart av ekonomi och plats mycket. Eftersom det är min egen ekonomi som styr lite. Men hela röda tråden är ju närkontakt med djuren. Mm. Så de flesta avdelningar har ju djur lösa omkring sig. När du går genom regnskogsnät så kommer det fladdermus flygande. När du går genom Madagaskar kommer lemurerna. Så att det är klart att detta gör ju att djuren blir ju ganska orädda av sig. De blir rätt så avtrubbade till slut. De föder unga mitt framför sig. Men de blev lite uppspelta när du kom. Kan du berätta varför? Ja, alltså jag är ju normalt inte i vardags i djurskötselsvängen så, tyvärr. Utan jag är mer i det tradiga delen, gör alla andra grejer, företagspappersvändande och allt andra så. Men när jag väl visar mig så är jag en avskydd person av alla djuren. För när det behövs fångas någonting, om lemurernas ungar ska chipmarkas, lemurernas ungar ska göra någonting eller andra apor eller andra, så är det alltid jag som fångar. Så att jag är hatad. Så att inte mina djurvårdare och andra personer ska vara superrädda för dem som sköts dem till vardags. Jag är pest och plåga. De kissar gärna på mig, skriker, varnar allting. Det blir ett jävla rabalder. Jag kände det. De blev lite stissiga när du kom. På tal om att vara nära djur. Du har med dig lite djur här. Klart. Vi måste ju titta lite också. Jag är jättenyfiken. Vi ska börja här med en liten fin liten bok. Där jag har packenerat en liten... Så vi kan få upp den på oss. Jag ska få ta den på den här hållet. Så gör vi. Det här är ingen gullig hamster, fast det är en liten hamsterlåda, men här dock en liten gullig krokodilunge. Tjo, han åker grejerna. Oj. Så ska vi se, jag ska hålla den här i pappret och känna att han har en spänd mage där. Det kan komma lite ut ur den också. Titta vad bra. Jo, man tänker ofta på krokodiler som jättebauta djur. Och det världens största reptil är också en krokodil som heter saltvattenskrokodil från Australien. Men det är världens minsta också. Och världens minsta kallas för afrikansk trubbnoskrokodil. Nu är det här bara en unge, men mamma och pappa till den här är inte så jättestora. De är inte mycket mer än 1,60-1,70. Det är den minsta art i världen. Detta är en av våra ungar från den är snart ett år gammal. Så den är inte mycket mer än 11 cm när de kläcks ungefär. Hur stor blir den? Ja, de är alltså könsmogna strax över meter, men alltså 1,50 kan man säga är en rätt så normal storlek för just den här arten. Så det är en ganska liten art. Men de föds från början, så vi kan visa lite utan att den biter halva fingern om i alla fall. Att om man riktigt gör så, den lever inte så. Man ser att det är rejäla små gaddar allerede, så vi kan hålla stilla i bilden. Alltså de är ju rovdjur och de utrustas från första början med små bissetänder. Mm. Och de äter allting från början. Och här kan man se skillnaden också om det är en krokodil eller om det är en alligator. Okej. Alligatorer och krokodiler är ju krokodildjur allihopa. Räknar man här nere i underkäken. 1, 2, 3, 4, den fjärde tanden där, och 1, 2, 3, 4. Så ser man att den tanden är en aning större än de andra. Och den tanden går på utsidan av munnen när det är en krokodil som stänger den. Eller en alligator så är den på insidan. Vågar jag hålla den? Absolut! Akta bara fingrarna för det gör ont som äter. Och så håller du lite så att du håller den stilla så att den inte kan sticka någonstans. Så här. Jag har den. Perfekt. Du kan lägga fram en papper och allting. Ja, kan den bajsa på mig? Kan den absolut göra, men det var ju inte jag man för det där. Ja. Och vi kollar här också riktigt nära så kan man se här också att alla krokodiler har sina ögon och sina näsborrar jättehögt upp på näsan här så här, och högt upp på huvudet. Och det är ju för specialanpassning till att kunna ligga precis i vattennivån, kunna se och kunna andas och ligga lura på djur här. Hur länge kan den vara under vattnet? Man gjorde ett väldigt vetenskapligt seriöst experiment på 50-talet som jag har läst om. Mm. Då tog man en amerikansk alligatorunge, lade den i en burk, fyllde på med vatten och skruvade på locket. Och den dog efter 6 timmar och 5 minuter. Så teoretiskt sett man kan hålla andan i 6 timmar. Normalt är det inte mycket mer än en halv en timme eller mun ungefär. Den var väldigt mysig. Ja. Jag kunde bara fingrarna när du rör på mig. Jaha. Du sätter i ut. Inte så bra idé. Inte så bra idé. Då tar jag här igen. Ja. Ska vi bara packa ner fröken här? Ja, man blir lite... Får lite adrenalinkick av det här. Ja, nästa. Vi säger här.
här har inte jag hanterat så mycket, så det här kan bli lite kul. Den kan jag låta bli lite. Ja, vi har ju en del djur, bland annat krokodil och ormar, alltså, som är väldigt vana vid hantering, som vi har till undervisning med våra skolklass och sånt här. Det här ska bli en sån, men han är inte riktigt så där van med det. Så att de där kommer att hugga ut så att inte blir nervösa. Men nej, jag är redan nervös. Så bra. Ska se här om vi kan. Alltså, alla djur, inklusive ormar, spindlar, krokodiler, varför man djur som helst. Så länge inte man gör djur någonting, så gör inte de oss någonting heller. Nej. Så det här med massa snack att det är ormars hugg för ingen anledning, det är helt jävla skitsnack. En orm precis som andra, är det så du låter han vara i fred så låter han dig vara i fred. Så enkelt är det bara. För en orm ska bita får du verkligen hörna honom, trampa på honom eller någonting. Vad är det för? Det här är någonting som kallas för tjursnok, en nordamerikansk snokart. Helt ofarlig, men det är... Gör ju ont om han skulle bli beten. Men det är ju meningen också, för han vill ju avskräcka i så fall. Mm. Ska ni se en cool grej här. Alla ormar har ju en slags fjäll ovanpå sig så här. Som är lite diamantformade och känns väldigt behagligt så här. Men vänder man upp och ner på honom på magen, så har han gjort om fjällen lite annorlunda där. Under alla årmiljonerna så har ju ormar gjort att alltså, de inte har ben. Men deras närmaste släktingar ödlorna har. Men detta är ormarnas sätt att ta sig fram idag. Det är en slags bukplåtar. Så jag kan få in mina fingrar här till och med så lite. Så de här bukplåtarna ställer de ner i ojämnheter i marken och transporterar sig fram så. Och så undrar man ju alltid, var i hela friden börjar ormens kropp? Var har han sin svans och så vidare? Man tror att hela ormen är en svans, men så är det inte riktigt. Det är ett väldigt enkelt sätt att avgöra det. Man vänder upp och ner på ormen så här och så tittar man var ormen har sin rumpa. Tada, där är rumpan. Så att från hit till hit till svans. Här har ju ödlorna sina bakben. Ja. Detta är ormens svans, resten är kroppen. Så sticker han där, men det kan inte göra någonting. Och ska vi gå riktigt den här svansen också, detta är ännu coolare. Här kan man säga också om det är en tjej eller kille. Tittar man här på den här ormen så ser man att hans svansrot här är rätt tjock och jämntjock här efter rumpan. Mm. Hade varit en tjej hade smånat av. Okay. Det är nämligen så att alla ormhannar har två stycken penisar, inte bara en. Det är de som svurrar ut här. Kom igen, den hör dig grabbar. Så när de ska para sig så kan de ligga fjäla på en ormhola jättelänge. Det kan ta en vecka, det kan ta två veckor. Har en chans att komma till från höger sida. Fäller han ut höger penis som är som en upplösbar ballong. Så, pum, kommer ut härifrån. Och så parar han sig från höger sida. Kommer han till från vänster, parar han sig från vänster. Så skulle sen ormhålan vilja slingra iväg där så får han liksom bara åka med så här. Men då säkrar han sig att sina gener kommer vidare. Det är det viktigaste. Det var inte dåligt. Nej. Nu får du hålla här. Är det så du bara beter för att du själv skyller dig? Men är det så du bara håller lugnt och så låter han röra sig hur han vill? Så att han känner sig utad. Ska jag... Perfekt. Ja, du gör ingenting, Håll han bara lätt så han själv kan röra sig. Så är det ingen fara. Och där... Och så här kunde man även gjort, alla säger att oh ja, giftormar i jättefall, men teoretiskt sett du kunde leva och hållit en jättegiftig orm så här, det är samma sak där, så länge du inte gör han någonting så gör inte han dig någonting heller. Men han kommer nära mitt ansikte. Ja, men det har ingen betydelse heller, för han hör ingenting och han säger skitdåligt, så det är lugnt. men han är bra på att lukta. Kan han lyfta sig till rädsla? Han blir bombarderad nu med dofter här, för han är människor. Du har en doft, jag har en doft. Om man sätter för information, det är ju med tungan fånga upp doftpartiklar. Så det är därför tungan arbetar frenetiskt hela tiden så här. Vi kan ju säga det också, att hela redaktionen står här runt omkring och tar foton. Redaktionen? Jag tycker att halva hälsan måste avgå. Tar jag här igen? Ja, gör det. Du är duktig på detta. Ja. När kan du bara jobba för mig? Måndag? Ja. Ja, det är bra. Jag ska bara lägga ner så han har ett litet papper som han känner sig trygg under. Det är det viktigaste. Mm. Och man känner sig trygg när de ligger trångt och gärna lite rörkt också. Ja, här var det väldigt ljust. Ja, så där ska vi sätta ner bakom med sånt där. Och stressa dem. Och du har ytterligare en orm. Vi kör väl vidare direkt? Ja, kan vi lika. Det är det här som är det roliga. Jag skapar fortfarande. Kan jag sätta den där? Nej, kan vi sätta den där? Ja. Jag tänkte jag att... Om några veckor ska vi ha premiär på en stor spindelutställning på Tropikariet som heter Imse Vimse Spindel. Mm. Och här kommer vara en av dem man kommer att se på. Så vi måste ha med en spindel. Kan vi sätta den här? Gör det. Sätter honom här. Henne, förlåt. Det här är en henne, detta här. Den ska du ha i handen snart på, så du vet. Det här är något som kallas för mexikansk rödknäad fågelspindel. Fågelspindlar är väldigt kända för att de äter ju fåglar, tror man. Och det så var det från början också. De första europeiska expeditionerna man skickade till Sydamerika, de kom tillbaka med historia att vi såg spindlar som var så stora, de åt fåglar. Men i själva verket var det säkert stora arter och fågelspindlar som hade kanske tagit någon liten fågelunge som trillade ner från boet. Men det är fortfarande arter som kan plundras med fågelbo. Därav namnet fågelspindel. Mm. Och precis som alla andra, nu ska jag bara ta något som vi kan visa riktigt.
Som alla andra spindlar så är de giftiga. Alla spindlar har två rejäla tänder här under, eller käkar, giftkäkar, som de kan leverera ett rejält bett med. Och det är ju meningen också, för när de fångar en gräshoppa till exempel, så måste de ju döda gräshoppan. Får sig ett bett, gräshoppan dör av giftet, men ännu viktigare, alla spindlar måste ha gift för att kunna äta. För giftet smälter ner gräshoppan, gör den till en liten smaskig gräshoppsmilkshake, och så suger de i sig maten. Så har de inget gift kan de inte äta. Så att alla spindlar är giftiga, även om vi har i Sverige. Ska du hålla? Kom här. Nu har du känt. Ja, ja. Om du hade lyssnat nu så hade du hört det. Nu håller du över bordet. Hälften här. Hälften av det du säger går in. Stora fågelspindlar är väldigt ömtåliga. De har en gigantisk bakhåll, så tappar man dem från hög höjd. Det är ingen bra idé. Mm. Så håller du en flat hand så, och så gör du ingenting överhuvudtaget. Jag gör allt. Okay. Du gör ingenting, okej? Okay? Mm. Så länge du inte gör någonting så gör inte hon dig någonting. Nej. Och det är samma här, alltså en spindel biter ju aldrig marken den sitter i. Så att, men har jag tagit min hand och gjort så på den här nu? Det har inte varit så bra, då känner man sig hotad. Men... Jag känner mig lite hotad. Jag tycker du gör det här bra. Mm. Erkänn att det inte var så farligt som man trodde. Ja, det är farligare. Säg nu i kameran till alla spindelfobiker att det är inte så farligt med spindlar som man tror. Det är inte så farligt som man tror. Nej, precis. Det är farligare. Nej. Det var inte det jag ville höra. Jag håller bara stilla när jag tar den. Håll stilla. Världsklass. Ja. Perfekt. Okej, nu kan jag andas igen. Ja. Vad är det farligaste djuret ni har? Det är sådär. Titta på den. Det är svårt att faktiskt säga. Det är skillnad på farligast och giftigast. Men om vi ska säga någonting. Det som jag minst skulle vilja bli beten av, kan vi säga. Mm. Och det är något som heter dödsorm. Det är lite oförtjänt namn, men den kallas på engelska för death adder. En slags australiensisk giftsnok. Det är topp 5 av världens giftigaste, kan vi säga. Men som sagt, det är väldigt avgörande där också. Är det en stor individ, hur träffar bettet? Men giftet där är potent sett är extremt stark nervgift som slår ut andningsmuskulaturen och kanske bara några minuter. Så då... Super. Så att det var nog det så teoretiskt sett farligaste djuret. Det är nog. Alltså det är nog människorna som är de värsta. Ja. Om du får välja mellan att bli biten av en spindel eller en krokodil, vad väljer du då? Bår på vilken spindel och vilken ja. Krokodil, vad tar det? Ja, det är ju extremt skillnad. Är det världens giftigaste spindel, den brasilianska vandrarspindeln, så är det ingen höjd där klart. Är det världens största saltvattenskrokodil som är 5 meter lång, så blir det klöven på mitten. Så det är, ja, det är omöjligt att svara på det, det helt beroende vad det är för arter. Så att säga. Om den här skulle bita, vad händer då? Alltså normal person, normal vuxen person med inga hjärtproblem, inte alkoholpåverkad, inget sånt alls. Väldigt kraftig lokal svullnad, alla getingstick hade gjort ont i en dag eller två. Ja, inte mycket mer så, men det gör jävligt ont med käkarna, för du ser på käkarna, de är rätt så stora, det är ju ingen liten getingad direkt. Nej. Så att han är nog mer ont fysiskt än ren av giftet, men mycket mer så hade inte hänt. Så att alla fågelspindlar har stor mängd gift, för de är stora, men potent sett giftet är rätt så svårt på de flesta fågelspindlar. Jag tänkte att jag ska fortsätta på att fråga dig lite pest eller kolera frågor. Kör! 7 snabba frågor. Ja, man. Och nu är det inte bara djur då, utan allt möjligt. Ja, det var skönt. Kött eller vegetariskt? Kött. Mm. Gå eller springa? Gå. TV eller tidning? TV. Tidning eller webb? Tidning. Aj. Tåg eller bil? Bil. Nu har jag redan tagit den här. Ormbett eller spindelbett? Det var ju... Ja, men då får jag välja en. Jag tar spindelbett. Spindelbett. Ja. Mm. Kackerlacka eller gräshoppa? Kackerlacka, vad kul. Så tar jag det. Att äta alltså, menar du? Absolut. Jag gör det. Jag har prövat redan, så det är lugnt. Ja, och du gillade det? Jag smakar som mjukost och jord ungefär. Ja, jag gillade det inte, kan jag säga. Jag tycker det är så lugnt. Att du blir en apa för resten av ditt liv eller en tvestjärt? Eftersom jag är helt övertygad om att alla vi människor är apor, så behåller jag min apstatus, helt klart. Mm. Trevligt. Ja. Du har även skrivit en slogan om dig själv. Ja, alltså, när du sa till mig så kommer jag tänka på, där är bara en som gäller, det är en gammal
beprövad än. Så det är inte min egen påhittade. Men alltså, anledningen till att Tropicariet har bara kommit till överhuvudtaget, att det har gått så långt, så har jag levt efter hela tiden friskt, vågat, hälften vunnit. Det är det handlar om. Ska man lyckas inom egen företag, vad som bransch som helst, så måste man våga chansa och ta risker. Kalkylerade risker. Så att friskt, vågat, hälften vunnit. Helt klart. Det känns ju som att du har definitivt vunnit. I alla fall till stor del i alla fall. Tack för att du kom hit. Själv tack. Du får, och om du känner någon som du tycker skulle passa som vår fredagsprofil, så är det bara att du hör av dig till oss på adress internet@hd.se.